Rossi. Kan han rycka där? Ja, det kan han. Och det är mål för Italien. Paolo Rossi till Calcio. Ja, Rossi är farlig. Han kommer i en mot en situationer. Men det är att ta av snabba steg. Han ryckte förbi Amara. Lyfte bollen. Perfekt till bortre stolpen och Calcio är där och nickar in 1-0. Kalla den sista stora brasilianska individuella stjärnan. Han är i varje fall den senaste. Roberto. Nilinho. Har fritt fram där faktiskt. Och skjuter. Ett jättestopp. Där har ni honom. Nilinho. Gruvarnas mästare. Alla väntar sig inlägg. Men han klipper till. Nilinho. 18 minuten. 1-1. Så där gör bara Nilinho i den här VM-turneringen. Bettega till exempel. Cabrini. Ingen åtgärd. Från Klein. Som låter mycket passera. Men jag tycker ändå att han gör en ganska bra insats. Inte toppklass. Det har han gjort för många misstag för. Men inte riktigt dåligt heller. Rodriguez Neto. Till Rivellino. Dirceu. Jo då, det är mål. Sträckt frist efter 25.